Varmt välkomna till en ny video på Fotbollssnack. Ehm, idag ska jag och Alexander snacka lite om Liverpool och deras situation. Och det står ju nu klart Alex att Klopp kommer lämna Liverpool efter den här säsongen. Ja det kom ju verkligen som ett eh, chockbesked även om man nu i efterhand kan, kan se att liksom Klopp har nog varit rätt sliten ett tag. Eh, och eh, jag tycker att det är väldigt starkt av honom att eh, på sätt och vis kliva av i det här läget. Han har ju gjort eh, ännu liksom en rebuild, en ny upplaga av Liverpool. Eh, och att han liksom inte lämnar eh, när det börjar gå neråt utan har byggt upp det igen. Och det finns ju en väldigt fin grund att stå på efter att han nu lämnar. Och det är ju lite det, vem som ska förvalta den grunden som vi ska gå in på i dagens video. Ja exakt, vi, jag och Alex har diskuterat några namn, några namn som, som kanske jag gillar lite mer, några namn som Alex också har en bra poäng för. Och vi kommer ta upp de namnen, inte i ordning då utan mer att vi kommer diskutera namn för namn. Och sen i slutet på videon kommer vi gå in lite djupare där på vilket namn som kanske är bäst. Det första namnet jag har tagit upp är Ansh Postekoglu, Spurs-tränare. Och eh, vi kan börja med det Alex. Alltså, det är ju många namn vi hör i media som, som det snackas om. Ett namn som det kanske inte har snackats om är just Ansh Postekoglu. Eh, och eh, till att börja med kanske man kan ta upp det här läget eh, med Liverpool för att förklara det namnet lite bättre. här kopplingen. Ehm, alltså Klopp har ju, som du sa Alex, byggt upp Liverpool, revolutionerat klubben i, i, på sitt sätt, gjort det väldigt bra. Och det känns ju väldigt tufft att han lämnar. Klopp var ju fantastiskt bra på det, att han gjorde Liverpool till en klubb igen. Ehm, han, med sin karisma, med sin typ av auktoritet, ehm, så var han ju eh, grym. liksom. Och det är lite den aspekten jag tar upp med Ange också, för att han är den tränaren idag som finns i fotbollen som jag tycker liknar Klopps persona mest av de tränarna som finns. Han är en väldigt omtyckt tränare redan efter bara var där en halv säsong. Och man uppskattar den fotbollen han försöker spela och som han lyckas få Spurs att spela. Men lika mycket så uppskattar man ju hans personlighet. Att han verkar ju ha fått ta upp Tottenham till att bli en klubb igen. Det finns en viss harmoni i det hela och det är en tränare som både supportrar och klubben, spelarna, alla backar. Där så alltså tar jag upp hans namn. Jag tycker att han, med den, kar den karaktären han är, hade passat väldigt bra i Liverpool. Ja, alltså i, på, i grunden håller jag väl med. Eh, dock så tycker jag att det kan vara viktigt att ta upp där att eh, dels att han var ganska kort, alltså att det är ganska kort tid nu när han varit i Tottenham. Han är, har precis startat ett eh, projekt och det kan ju kännas lite liksom antiklimax att kliva av det redan nu. Eh, så, och dessutom göra det liksom i samma serie. alltså det, Delvis att han kommer göra sig till en fiende i Tottenham men även att han då kommer ju ha fler tvivlar än vad någon annan kanske hade haft med tanke på att han just då går in i Premier League, alltså från Liverpool håll då också. Och sen tycker jag också att det, det blir lätt nu att glömma att han var ganska ifrågasatt när han kom till Tottenham. Alltså att det var, var det rätt steg och så nu har han visat att så bra som Tottenham varit, att, att han klarar absolut, absolut av miljön och han klarade omställningen. Men samtidigt är det en tränare som kanske inte har haft liksom den topperfarenheten så som vissa andra namn som vi kommer ta upp så småningom i den här videon har. och att det, Jag tycker ändå det är en viktig aspekt att ha med om att, att att han är på sätt och vis ny i toppfotbollen och att Även om jag tror det så kan det ju ändå vara så att det bara är en riktigt bra patch han har nu. liksom En bra form med Tottenham. Att det inte nödvändigtvis behöver vara liksom något som konsekvent kommer att vara så. Yes, och jag håller med dig Alex. Men bara för att lägga några avslutande ord om Ange då är då. Till att börja med så känns den väldigt långt sökt. Det kan jag förstå också. Och det är troligtvis inte det troligaste namnet på den här listan. Men han är helt klart värd att ta upp. han kommer kommer påminna mycket om Klopp. Det känns som att han verkligen är en man of his word. Det känns som att om han skriver på det kontraktet med Spurs då kommer han, han kommer vara där i de här tre åren. Det känns som att han är en väldigt pålitlig coach. För Liverpool som ser sig själva lite som outsiders så känns det som att man de behöver lite av den typen av coach känner jag. Det känns som att när man är tränare för Liverpool så är det en större uppgift än att bara coacha ett hopp och slag. känns Det lite som att man, det krävs mycket ansvar och det finns en viss situation i England där man ser på Liverpool kanske på ett annat sätt än vad man gör på andra städer. Eh, Därav behöver man verkligen en, en person som är beredd att ta den fighten för hela klubben och lite bli som en liksom, pappa eller figur för hela klubben och hela staden. I sig. Att man blir lite av en sån figur, helt enkelt. Och jag tycker att han passar in väldigt bra. Ett annat namn som jag inte har sett kommit upp så mycket. Men som jag ändå valde att skriva upp när vi förberedde här och tog upp lite listor. är ju Zidane. Och han är ju också en figur. En väldigt annorlunda figur. Eh, än vad just Angel Klopp är. Med tanke på att han är väl kanske fotbollsvärldens mest mystiska tränare. Med tanke på att han gick in och, och vann liksom Champions League tre gånger med Real Madrid. Sen, sen lämnade han och så kom han tillbaka. Och så vann han liksom några troféer till. Och så nu liksom har varit borta i några år. Eh, jag tycker ändå att han är namn, ett namn som är värt att nämnas. Även om han är raka motsatsen mot det du precis tog upp nu Simon. Med. Alltså, att han kommer inte eh, anamma liksom, staden, Liverpool, klubben på det sättet. Eh, men han är ändå en väldigt tydlig förvaltare. Och det var vi inne på lite tidigare. Att just den här grunden Klopp har byggt. att Det är ju ändå ett, ett, någonting som kan vara värt att ha en tränare som just är redo att komma in. Förvalta detta under inte så lång tid kanske. Men att se till att man vinner några troféer till. Att det här laget verkligen pikar på det sättet som det har potential att göra. Mm. Jag köper helt det du säger. Och i, i ett teoretiskt perspektiv är väl lite det jag tror Liverpool tänker sig också. Man har Klopp som har byggt upp det här laget och själva revolutionen av klubben och ombyggnaden av den har ju redan börjat nu under klopp. Att han har börjat ta in yngre spelare som ska matcha en viss filosofi här för att bygga vidare på i många år framöver. Och någonstans är det ju en tränare som ska komma in och förvalta det här som du säger, anamma laget och kunna vinna saker snarare än att bygga om någonting. Och det finns väldigt kanske få tränare som har lika stark meritlista på det, att vinna saker och ting under kort tid, och det är ju Sedan. Men för mig personligen, Alex, så känns ju hela anställningen med Sedan helt fel och bara den tanken är ju, eller jag har också den tanken att om han skulle få det jobbebjudandet så hade han tvekat något enormt till det och det känns inte som en 100% match, om du, får, om du förstår vad jag menar. Ja, det gör jag och jag tror ju att det hade varit... Alltså det är lite osäkert på var han står också i fotbollsvärlden med tanke på att det har snackats lite om landslag. Jag tror det var anforit här senast som man då skulle ha tackat nej till. och att, eh, Det är svårt att peka ut exakt var han står. Eh, men eh, någon som, som är mer lik Klopp och som har liksom på sätt och vis liksom fostrats i samma filosofi. Är Nagelsman ett namn som jag tycker också ska vara värt att nämnas i det här debatten liksom och han är ju förbundskapten för Tyskland. Han kommer leda dem i, i EM. Jag tror att det kommer dock vara slut efter det. Att vara liksom förbundskapten för Tyskland nu är lite av ett självmordsuppdrag och att jag tror att det, det är så dålig kultur just nu i det förbundet att jag tror att han kommer kliva av efter. Han är ju verkligen en, en fotbollsextremist på det sättet att han verkligen står för sin, sin filosofi och man såg i Bayern München till exempel att det, det liksom gick inte Helt väl ut med, med den sportsliga ledningen där. Att de ville att han skulle göra vissa förändringar. Eller att eller i alla fall liksom överväga att göra det. Men han vägrade då rakt ut. Eh, samtidigt så står han för mycket av de principerna som Klopp har. Han är inte riktigt eh, eh, liksom en, en sedan som bara ska gå in och vinna saker. Eh, men han är inte liksom en ren projekttränare. Utan han kan lite kliva på liksom, tåget när det redan startat. Mm, exakt, och det är väl det som det känns lite som i Liverpool. Att det är ett tåg han skulle kunna kunna ta, liksom. för eh, fotbollen spelades på ett sånt vis som ändå hade kunnat funkat med, med Nagelsmann också. Att det är i alla fall inte helt otänkbart att det skulle kunna fungera med Nagelsmann i, eh, i Liverpool. Det var ett namn som kanske inte jag tänkte på så mycket, men som du tänkte på med Alex. Och på ett sätt så känns det också som ett litet naturligt steg för honom att ta. Det känns som att han kanske inte kommer bli kvar i Tyskland. Om man skulle få förfrågan att träna i Liverpool så tror jag också att han hade varit intresserad av det. Ett annat namn som desto mer då kommit upp är ju Deserby, Och Det är väl inte så konstigt med tanke på, på, liksom på hur bra Brighton är och på sättet han har kommit in. Och ja, men Där är det ju som lär varit lite röda tråden här. Att Han, han kom in och tog Potters liksom bygge, förvaltade det på ett ännu bättre sätt med sina förändringar. Men samtidigt inte liksom helt och hållet raserade någonting utan fick ganska snabbt resultat med, med Brighton. Hur ställer du dig till att liksom de Serby, Liverpool? Mm, men jag håller med dig. Det han gjorde bra var att han tog ju och förvaltade väldigt bra och Brighton har fått väldigt mycket ros för det och han framförallt. Det känns ju som att de Serby hade varit ett ganska rimligt val för Liverpool. Det är absolut ett topp 5-namn enligt mig. Fördelen med De Serbie och Brighton är ju att Liverpool och Brighton som klubbar har ett, en bra relation och det känns som att det hade kunnat gå att lösa om det var båda parters vilja att, att det skulle bli så. Fördelen också med Brighton, jag tänkte i ett lite längre perspektiv än, än bara De Serbie, det är att Brighton har ju väldigt många fotbollskunniga människor i, i sin klubb. och här när man ersätter Klopp nu så är det inte bara Klopp vi ersätter utan det är ju egentligen hela hans stab har ju också sagt att de inte kommer fortsätta. Eh, sportchefspositionen i Liverpool kommer ju också vara öppen så att det finns ju fler platser att fylla och att kanske få in de Serbi kan ju vara en början att börja få in lite folk från Brighton också. Att det kanske liksom blir fler som, som kommer till Liverpool från, från den klubben. Så ur det perspektivet hade det varit, hade det varit bra. Sen så de Serbi känns ju Hänger du med Alex? Det känns som att han är lite mer en ersättare till en typ Pep Guardiola lite. Det känns som att det är inte är en 100% match som du förstår säga. jag säger. Nej precis, det är ett lite större kliv än det som liksom, jag tycker Nagelsman är kontra Klopp. Samtidigt också en annan grej är ju att Brighton är väldigt duktiga på att ta betalt. Alltså de har ju varit villiga att släppa personal och spelare för rätt peng. Men som vi vet med Liverpools situation och att de håller lite i handbromsen när det kommer till allt det ekonomiska. Så att även om man kanske inte kan jäm, jämföra liksom en tränarvävning på det sättet. Det är inte de summorna som en, som en anfallare eller en defensiv mittfältare eller vad det nu hade varit hade kostat. Men samtidigt så känns det som att ja, Brighton hade nog kunnat kräva rätt mycket pengar, speciellt om det ska vara med liksom, annan personal då också. Liksom, Assisterande tränare och så vidare. Och det kanske är något som ställer, ledningen ställer sig kanske lite frågande till. Yes, och sen så nästa namn på vår lista så har vi ju Steven Gerard. Det känns ändå som att det är ett namn som är värt att ta upp. Eh, och den kopplingen kommer ju alltid dra, så liksom I tidigare år, flera år sedan, så har ju alltid kloppat att den som kommer ersätta honom är självklart. Det kommer vara Steven Gerard. Sen så har ju inte hans tränarkarriär riktigt gått samma raka väg uppåt sen dess Alex. Nej precis. Så han, alltså när det gick väldigt bra med Rangers så kändes det ju väldigt, alltså det kändes verkligen som att han kunde se det framför sig. Nu är det inte lika mycket på det sättet. Och nu är han i Saudiarabien också. Jag tror att det är också en grej som kan vara lite utmanande. Att det liksom rent politiskt är så känsligt med Saudiarabien och saudisk fotboll. att man ser reaktionerna på spelarna som har flyttat dit. Speciellt tycker jag från England att, äh, att äh, det har varit mycket kritik. Och då hamnar man på något sätt mitt i det äh, utan att Liverpool egentligen tar någon ställning för eller mot genom att värva en, en tränare. Men, äh, det känns som att det finns för många frågetecken. Både då det som du säger liksom rent sportsliga men även liksom det runt omkring. Mm, exakt, och det är det som alltid känns så självklart med idag. Att allting runt omkring är ju liksom det är bäddat och klart för honom att någon gång självklart, kommer han bli Liverpool-tränare. Men när han gör den flytten till Saudiarabien så har han ju fått många kritiker från staden. Många som har svårt att sympatisera med honom som person. Och just det liksom är ju någonting som kommer skära sig för honom. Och, och Han hade sitt kort, och det var ju verkligen att alla hade kunnat stå bakom honom om han blev Liverpool-tränare För alla avgudade honom. Liksom. Men så, så kommer det aldrig vara igen i och med det klivet han tar. Och, där tror jag att han också sköt sig lite själv i foten. Och det kommer inte. För mig så han är han ju ingen förstahandsfavorit här till att ta över Leverpool, utan möjligtvis med åren att det kanske kan komma tillfälle för honom. Men just nu känns det inte rätt. Ett annat namn som vi har är ju Thomas Tuchel. Eh, det känns som att han alltid är aktuell när man pratar storklubbar. Eh, för att han har ju varit så pass framgångsrik ändå. Eh, och, eh, han är ju verkligen en vattendelare. Eh, det har man sett i, kontinuerligt i hans karriär. I, I Dortmund, vi såg det PSG, vi såg det i Chelsea. Eh, och man ser det nu i Bayern München. Att det, det är inte en helt lätt karaktär att ha att göra med. Vissa tycker väldigt mycket om honom, både när man, pratar liksom, när man ser liksom vad folk säger i klubben men även om man tittar på supportersperspektivet. Att, eh, om man ser på de klubbarna har varit, det finns vissa som fortfarande tycker att han borde vara kvar. I den, han borde varit kvar liksom, eller Som känner att det eh, var skönt att vi blev av med honom, även fast det liksom gick bra sportsligt. Att, eh, det, det är inte en helt lätt person att göra, men vinna vet ju han definitivt hur man gör. Och eh, det är ju någonting som Liverpool kan behöva. Mm, exakt, I men Tuchel, han, det, han känns som ett bättre namn än exempelvis liksom. Det känns som att han hade kunnat anamma det laget han har och komma in och lite som han gjorde i Chelsea. Att han förvaltade och han började vinna saker och ting, vilket han gjorde där. Sen så är det lite där samma sak. ju att Det känns som att Klopp Anledningen till att han lyckades i Liverpool också, det är för att han är så pass ödmjuk som han är. Han har, ska sig, han har fått jobba under svåra omständigheter med FSG som, är, som vi vet är väldigt restriktiva. Eh, och det kan vara svårt för en sån person som Tuchel tror jag, kanske lyckas i Liverpool på grund av, eh, av en sån grej. Det känns som att han hade kunnat komma in i Liverpool, göra det bra under en kortare period och sen kanske försvinna. Och så, är man direkt i en sån ny att okej, okay, vem ska vi hämta nu? Känns som att någonstans vill man ändå ha en sån person som kanske kommer funka under de omständigheter som finns här. Um, han för mig känns, det känns kittlar lite, det känns som att det hade kunnat bli ganska bra, men det känns också som att det hade kunnat bli väldigt kaotiskt. Och någonstans vill man bygga vidare tror jag på den här familjära känslan som, som Liverpool har idag. Och ett namn, det blir ju såklart mycket Bundesliga, alltså rent naturligt av med tanke på då, vilken Klopp äh, står för. Men det är ju en före detta spelare, då kör vi Alonso, som, som mer faller in på det ty jag tycker du du liksom tar upp här med. Familjär, att han är en spelare som har spelat där innan. Han verkar extremt omtyckt, väldigt respekterad. En, en, menar, en, av, en, liksom en riktig stjärnspelare som har spelat under riktigt stora tränarna. och nu uppenbarligen också vet hur man tar in de erfarenheterna, de, det han har lärt sig och, och få in det i sitt ledarskap. Jag tycker det är väldigt imponerande det han har gjort med Leverkusen såklart med tanke på att de leder ligan. Att han kom in, han ville ha vissa värvningar och klubben löste det och att han då och direkt då kan producera liksom sportsliga resultat. Mm. Men just specifikt det med att han känns som att han har passat väldigt på in i klubben. Precis, och jag tror att det är någonstans där man måste prioritera saker och ting nu. För att laget som finns på plats, jag tror många tränare kan faktiskt göra ett bra jobb med det. Det är ett lag som, som kan vinna allting, det är en av världens bästa trupper som Liverpool har nu. Det är en helt annan situation från när Klopp kom in. Eh, så att han har ju bäddat väldigt fint här till nästa tränare och där tror jag också att man vill få in en tränare som, som laget, klubben, supporterna kan sympatisera med. Och jag tror att Chabarlonso hade matchat de kraven på bästa sätt. Lite är ju Chabarlonso det vad man tänkte att Gerard skulle bli. Men sen har Chabarlonso nu visat också att han är en så pass duktig tränare att han känns som eh, Förstahandsvalet också om man läser media och, så där, och supportras vilja så känns Xabi också som de, den som flest vill, vill ha in i klubben. Eh, så att han, eh, han känns väldigt rimlig tycker jag. Liksom. Ja, och det, det har ju varit liksom en, en röd tråd lite genom det tycker du säger liksom att, men vi har kanske inte sagt det rakt ut, att Klopp, det är väl åtta år, åtta säsonger. Att man kan ju såklart aldrig liksom säga på förhand hur länge en, en tränare ska vara. Där, men att det känns som att han verkligen är en tränare man kan föreställa sig i alla fall. Sitta där i alla fall i fem plus år. Precis, och då får vi också in den kontinuiteten som vi snackade om innan. Och att det för honom på ett personligt plan också känns som en väldigt rimlig, ett väldigt rimligt steg i, för nästa steg han ska ta här i sin tränarkarriär. Om du då får ranka vilka av de här namnen du hade mest att se, vem hade du valt då om du hade valt ut tre tränare som du hade mm. då rankat från ett till tre? Mm. Ja, men då tar jag in både dina insikter och mina insikter och Chabby Alonso för mig kommer vara etta som vi nyss pratade om. På andra plats. Det är lite svårare, men då, då skulle jag ändå sätta Ange. Eh, mycket på grund av den han är som person. Det känns som att han hade passat så mycket bättre. Om man bara tänker i ett Liverpool-perspektiv då, då, då tar jag även hänsyn till det du sa där att det hade blivit kanske lite mer kaotiskt med Premier League-situationen. Att han ändå är tränare i, i Spurs och jag har svårt att säga att han skulle hoppa av där. Och, och grejer. Men det känns ändå som att han är en väldigt bra match för Liverpool. En extra grej som jag lägger till med Ange också det är att eh, han är ju stor Liverpool-supporter. Han har äh, varit tydlig med det att det är han alltid varit det laget han har hållit på. Äh, därav så, så finns det en viss rimlighet kanske i att äh, den kopplingen skulle kunna förverkligas också. Tredje platsen står stå lite mellan Nagisman och, och De Serbi. Äh, där kommer jag ändå välja att säga De Serbi. Det som väger över lite med Nagisman är att, som du säger äh, Alex, att han känns lite av en extremist. Det känns som att det kan bli lite väl mycket förändringar. Liksom. Det kan bli en Kai Havertz på vänsterback exempelvis. Så att, ja, Det känns som att de Serby är ett lite mer logiskt val, och även om man tar hänsyn till det jag sa, där att det känns som att klubbarna emellan, Brighton och Liverpool också har en väldigt bra, en väldigt bra relation. Ja, för det kommer bli en väldig utmaning oavsett vem, vem det blir till slut så är det ju en tränare som kommer ha en oerhörd press. Eh, generellt så känns det kanske inte som att de här namnen är några som, som kommer ha svårt att hantera eh, press överhuvudtaget. Alltså egentligen om man tar alla de namnen som jag tagit upp i dagens video. Men att eh, vissa har ju lite närmare band och eh, det ska vara intressant till exempel just med Chaballon så jag hade också satt honom i etta om jag hade gjort eh, liksom en topp trea. Eh, men just det här jag tycker jag var intressant att, att han har ju så nära koppling till klubben på sätt och vis. Och... Och skulle det inte lyckas så är det ju risk att man, man bränner sig. Och det är samma sak med Gerard då, även om han kanske inte just är aktuell på det här viset. Men det var bara några namn som jag och Alex hade tänkt på. Och vi lyckades även få fram en, en liten topp tre-lista där med de här namnen som vi diskuterar lite. Ni får gärna lämna era kommentarer i kommentarsfältet. Om ni håller med oss eller om ni inte håller med oss. Eller om det är något namn som ni kanske har tänkt på som kanske skulle passa Liverpool bättre än de som vi har tagit upp. Annars som vanligt, stort tack för att ni tittar på den här videon. Ni får gärna gilla och prenumerera för mer fotbollssnack. Så ses vi såklart i en ny video snart igen.